Olivia heter jag och är 21 år gammal och jag kommer från Leksand. Simon och jag känner varandra för att vi dejtade hemma i Sverige för exakt ett år sedan. Jag är här för att jag vill ta upp det jag och Simon hade hemma för att det var något väldigt fint och genuint. Och jag vill ge det en till chans. Jag är här för att stanna och få den sista rosen av Simon.